Hej och välkomna till kanalen och andra dagen ifrån, var är vi? Ursands camping, ja. Helt rätt, vad bra du har lärt dig. Ja, du visste inte dagarna. Nej, jag vet inte alls. Jag har ingen aning varför dag idag, men jag tror det är fredag idag. Ja. Och idag kommer det att bli en händelserik dag. Det kan vi ju lova ju. Ja. Vi rivstartar om en liten stund här med en föreläsning med Bert Karlsson faktiskt. Ja. Ja, och det ska vara musik och det ska vara lite prat och det ska vara lite allt möjligt. Ja. Och ikväll, vad händer då, Lena? Då kan man gå ner till restaurangen, krogen. Bryggan. Bryggan heter den, ja. Och där ska vara trubadur. Och sen finns det ju, man kan beställa mat och dryck där. Det ska vara quiz också ikväll också. Spännande. Ja. Och allt är ju fri entré, så det är ju bara att hänga på om man vill det ju, som sagt var. Och ni får ju hänga på eftersom ni sitter och tittar, ja, om ni inte stänger av, det vill säga. Ja, det kan ju vara det. Då blir det inte så mycket mer än så ju. Men sitter man kvar så kommer man få ta del av detta. Och det har kommit väldigt många bilar, vi får snurra runt lite grann så här. Detta är ju, vi står ju på ett av de här områdena som, vi har ju flera områden på, så jag vet inte hur många bilar det är, men jäkla många bilar är det. Så att det är jättekul. Ja. Och solen, den var här precis nyss. Kommer lite fram och tillbaka, kan man väl säga. Ingen regn, bara fint väder och goa härliga vänner och även gott i glaset. Ja. Så är det. Men jag tänker så här. De får se lite vignett och så kör vi igång den här filmen helt enkelt. Det gör vi. Ja, för det är ju ingen idé att hålla er på halster längre, för nu kör vi. Vad ska du ta vägen? Ja, jag tänkte ta en liten pratstund med Bert. Ja. Höra med nyckeln till framgång här. Ja, precis. Och sen ska vi kommentera över det till bryggeribranschen. Precis. Det tar vi när vi skriver manus sen. Japp, det gör vi. Ska vi vara här där vi var igår? Fast var en annan film. Sesam, öppna dig. Nu ska vi se. Vi går upp på övervåningen och ser om det har kommit något folk. Jag gör en gissning redan innan att det kommer att bli väldigt få stolar lediga. Jajamän, där har vi direktören själv ju. Där har vi direktören själv. Det är fullt. Det är fullt, ja. Ja, det är bra. Ta med stolar här borta. Ja, men det fixar vi. Ja, bra. Vi tar lite stolar där. Jo, det var fullt som sagt var, precis som vi trodde. Ja. Då sitter de förväntansfulla allihopa. Vi kommer spela hela historien genom alltihopa från början till slut. Så jag kommer berätta emellan de här låtarna som vi har kört. Vi har ju kört den här showen nu på turné. Vi har faktiskt haft fulla konserthus överallt. Utom i Karlstad. Ja, bra. Utom i Karlstad. Där hade vi Christer Sjögren. Han hade varit lite för många gånger där ute. Så han var gästartist. Jag kan säga att jag började 65 började jag egentligen. Då hade mina kompisar i Magnus Quintett börjat spela. Och jag hade min svägerska som sjöng i bandet. Ingela Fritzson. Och så jag var ute mycket med dem. Och då träffade man ju naturligtvis på Sven-Ingvars som hade samma manager ett tag. Och när Magnus skrev ju 4 egna låtar fantastiska. Vilket är ovanligt på ett litet band. Men de fick en hit med den första låten tack vare Sven-Erik Magnusson som spelade den på Radio Nord. Kommer ni ihåg Radio Nord? Båten som låg i de låg i Östersjön någonstans. Och det var en låt som hette Monica och den tänkte jag spela först för det är den som har inspirerat mig mest. Han lärde mig allt som behövdes faktiskt för han kunde det här. Och han gav ut mina första singlar. Och den första singel jag gjorde, den floppade tyvärr med min artist. Den kom bara 12 på Svensktoppen. Sen sitter jag och deppar på balkongen.
i augusti månad. Och plötsligt får jag höra min låt, fast det är en annan sångare. Då hade han tagit min bakgrund och låtit Cole Candys sångare och göra den här låten. Och den blev årets största låt. Och det är den vi spelar varenda sommar. Den här låten blev starten då på mitt huvud. Jag insåg hur nära jag hade varit. Det här blev första dansbandsskivan som sålde över 150 000. Det var starten på hela dansbanan. Det var Cole Candy. Så att, jag såg att jag var på rätt väg, men ändå har jag inte lyckats. Så jag bestämde mig, nu jävlar ska jag satsa. Så jag tog mina 10 miljoner och började på stenhårt. Och drog igång min skivbolag 72. Precis då dog jag innan faktiskt. Vilket var sorgligt. Så jag köpte upp hans bolag ganska snabbt. Så jag äger den här inspelningen också faktiskt. Men Einar hade blivit jättestor. Han hade Ingemar Nordström, så han hade massa låtar. Som han gjorde som blev hittar faktiskt. Men jag ska spela min första hit nu. Som var också en historia som... Jag såg en kille på tv. James Olivers hette han. Han gjorde en låt av Lasse Dahlqvist. Så jävla bra tyckte jag. Så jag tänkte jag måste spela in den här. Samtidigt så visste jag att han skulle åka till Afrika. Och att han samtidigt har förbjudit skivbolaget att ta fram nya skivor. Han var lite speciell faktiskt. Så jag snabbade mig som fan och spelade in där. Alltså, min första band Gigs. Med den här låten. Och det var ju bråttom för man var ju tvungen att komma in till Svensktoppen och få den testa först. Och jag lyckades komma först. Och den testades och den gick in på Svensktoppen. Men andra veckan hände katastrofen. Jag hade nämligen bett en ny producent att producera den här. Så han hade gjort en jazzversion av den här. Och det fanns en skiva kvar på... Jag hade inte lyckats få bort alla skivor på radion. Enda skivan hade de fått tag i. Och fick spela den på Svensktoppen. Jag tänkte nu går det åt helvete. Men den var så stark låten så att den hängde kvar. Men inspelningen var katastrof. Jag gjorde ju alltid mina låtar lite speciella. I det här fallet var det stilgitarr som var det viktiga. Och nu spelar vi Hallå, det är gamla indian. Men jag tänkte spela min första artist då. Som ändå blev stor på den här låten. Han blev jättestor. Han sålde över 250 000 skivor. Och den killen är från Trollhättan. Han heter Paul Palett. Ja. Och den låten hade vunnit hela tävlingen garanterat. Beatles var med det här året. Hette låten. Så. Ja, hur man kunde tro att Forbes med en låt som heter Beatles skulle funka i England. Det är den enda låten som har fått 0. Det var ju självklart. Den här hade garanterat vunnit tror jag. Vad tror ni? Ja. Den var tillräckligt bra va? I alla fall året efter har jag lärt känna Göran lite bättre så då fick vi med en låt. Och det var vår första melodifestival. Och det var ju min countrydrottning Kikki som jag satsade på då. Och sen tvingade Lasse Holm vara med på piano. Och den hette Miss Sibel. Och den skrevs i Skara faktiskt. Och av tillfällighet kom jag in i studion. För grannarna brukar alltid klara på studiohuset. Så jag sa att ni måste minska ner decibellen. Och plötsligt hade textförfattaren idén med decibel i låten. Innan så hade det hetat Jag älskar dig eller någonting sånt där. Nu fick man en titel på låten också dessutom när jag hade stödrum i studion. Men den lät så här och den blev också jättestor. Den här låten delar första platsen med Björn Skifs. Och jag var säker på att vi skulle förlora mot Björn Skifs alltså. För sista jurygruppen var Stockholm. Och då var det ju kört tänkte jag. Men då fick vi mer poäng än Björn Skifs i Stockholm. Så det blev oavgjort. Och sen vann han på att han hade haft en tredje plats mer under röstningen så att han fick första platsen. Björn Skifs, det var då han glömde texten. Det blir värre framåt natten. Men den här låten hade jag haft chans naturligtvis. Jag tänkte avsluta med min största artist idag. Låtmässigt, alltså nedladdningsmässigt sett.
Han är helt avständig. Jag var invigd i hans museum förra veckan. Folk hade åkt 100 mil för att se hans grejer. 100 mil! Ni kan alla hans låtar förmodligen. Men vi tar en låt här som gäller ikväll. Faktiskt. Vi ska ta en låt som han har hyllat mig här. Den är inte släppt än, men den kommer släppas. Oj! På mitt skivbolag. Ja. Dirty Records heter den. Trist och introvert. Här kantar och svampexpert. Vad vore Sverige utan värld? Han vore Sverige utan värld. Så trist och introvert. Här kantar och svampexpert. Vad vore Sverige utan värld? Jag har en historia som jag inte berättar. När vi var i Falun faktiskt på en melodifestival så var det en journalist som skrev en massa skit där. Han heter Bjurman. Han blev journalisten i USA faktiskt. Och vi åkte hiss upp. Men innan vi kom fullt färdigt så la jag en jävla drakar och gick upp på förtid. Och då sa jag till henne att här får du för all skit jag har skrivit. Ja. Man får ge dem så mycket man kan. Vi kommer inte ifrån vår föreläsning med Bert Karlsson. Mycket inspirerande. Tyvärr kunde jag inte filma hela, men vi höll på i 2 timmar och det var jättespännande och intressant. Men här sitter man i solen och har hällt upp något gott i glaset. Ja, trivs ni? Ja. Härligt. Ja. Själv så ska jag nu passera vår egna husbil och se om jag kan stoppa i mig lite mat. För det har Lena sagt att jag ska äta. Nu ska vi se. Hallå? Hallå? Är det mat på gång? Ja. Jag är här nu, älskling. Men du stängde inte dörren. Nej, det gjorde jag inte. Men jag kan stänga dörren. Du kan det. Titta! Tada! Du är här. Ja. Jag har varit nere på restaurangen och lämnat dryck till dryckesprovningen imorgon. Ja, vad sa de då? Ja, de sa att det var nästan slutsålt nere på... Ikväll? Ja, jo, så att det var fullt ös var det där nere. Ja, det sa de. Så det var över 100 pers redan bokade nu. Ja. Så att ja, det kommer bli hela husbilsträffen är där nere. Helt fantastiskt. Ja, Ja. det var han väl. Han var jätteglad. Ja. Och här blir det lite köttbullar. Ja. Det blir mat-tv. Ja. Halvfabrikat köttbullar. Eller har du rullat dem själv nu här i armhålan? Jag har både liksom hela, alltihop. Från grunden? Ja, Ja, men köpte liksom en halv gris typ. ja, så du slaktade den bakom husbilen också? Ja. Ja. Jag vill inte veta mer. Nej. Men nu är det mat som gäller. Yes. Vad gör du, Peter? Jag har blivit kommenderad. Ja, fast du följer inte min... Nej, jag följer inte dina. Nej. Nu ska vi ta och tömma den här toan i en maskin. Och det här sitter en sån här såg på denna. Så. Det här är liksom... Den går upp i taket så att när man går på toa så finns det en fläkt som gör att det inte luktar skunko. Skunko, ja. Ja, det är det. Så. Och sen så ska vi... Vet du? Ja då, jo jag vet hur den här funkar. Ser det inte övertygande Nej, ut? det gör det inte. Så, är det någon som vill ha en skvätt? Så. Och den här behövs tömmas kan jag säga. Ja, det kunde jag också säga.
Jag passerar här, vill du ha Raoul Glas så får du uppe. Ja, det är pesa nu. Det är så mycket alkohol i denna så du anar inte. Den har en liten bismak har den. Ja. Jag ska på charter. Jag har mest bara skitbagage med. Bara handbagage. Eller bara handbagage. Ja. Ja. Det ska inte så långt står jag då. Nej. Det är bra. Ja. Ja, smidigt. Ja, den är väldigt smidig. Ja. Trevlig skitresa då. Skitresa är det. Ja, jag blir tvingad. Pistolhot, vet ni. Vi måste ta reda på hur den här funkar för det har jag glömt bort. Och då får du läsa sig till. Man börjar på 1:an där uppe. Det är en sån vi har till att börja med. Ja, Och då ska man ha det här kortet ja, som ser ut så. ja, Och så ska man ja, tack, start. ja. Och sen är det en sån vi har. Mm. En sån är det vi har. Start. Nu jävlar, nu händer det grejer. Så det. Nu jävlar. Du, det stod ju start där på 3:an. Du Ja, skulle... men jag var inte läskunnig just då. Nej. Och sen måste man vrida på den. Ja, Så. ja, Och sen så ska denna då upp här. ja. Spännande värre. Så. Så. Och så trycker på start. Här går det bra, ja. He. Nu är det en kille som hoppar ut och börjar suga ut innehållet. Nu är det hårfön här inne. Ja. Det är sån här liksom en sparanläggning här inne för toakassetter. Ja. Ja. Så tidigare, innan så var det schamponering. Mm. Och ut nu kommer något helt annat. Man vet aldrig. Ja, men det är som ett kinderägg ungefär. Ja, Man öppnar, ja. så vet man inte riktigt, det blir en överraskning. Ja. 3-1 eller? Ja, det är det. Ja. Så jag vet inte om det var så gott det som jag stoppade in. Jaha, då drar vi ut den här då. Mm. En sak jag kan konstatera är att den är ju betydligt lättare. Ja. Och den är tom. Ja. Så ska jag vrida om den igen. Ja. Och så ska du fylla på lite vatten, va? Nej, det görs det automatiskt. Det är Jaha, klart. det är klart. Men Okej. däremot så skulle jag ju jättegärna vilja tvätta händerna. Nej. Ja, jag kände det. Ja. Du upplevde det så? Jag kände det. Så, Ja. nu är alltså denna då tömd. Mm. Är den lite lättare? Jag tycker jag får fartränder. Och den här resväskan gjorde en detox. Ja, just det. Då kan man väl uttrycka sig milt. Ja. Ja, nu ska den här in igen då. Och så ska såggen på Lena. Ja. Där är den på nu. Ja. Och sen. Klick. Klart. Hepp. Nu har vi gjort ett skitgöra. Har vi gjort ett skitgöra? Ja, jag gjorde i alla fall. Nu är snart klockan slagen. Ja. Och vi är på väg till. Ner till restaurangen eller puben eller vad man ska säga. Ja. Ja. Jag vet inte vad de säger om det själva. Ja. Titta, där står det såna här YouTubers. Står det där. Ser ni de YouTubersarna? Idag är det öppet från klockan nu till sent. Från klockan 17 var det väl? Eller? Ja, till sent. Ja, eller från
Till sent, ja. Sent. Öppet idag. Kan ni alltså jag är inte så begåvad. Här är ju jag skådis. Anklagar man inte för mycket. Vad betyder sent? Sent. Öppettider. Tills vi somnar 12 kanske? till Det är sent. sent, jaha. Ja, sent. Oj. Det blir spännande. Vår ålder så är det 11-13. Det kan bero. Alltså det är åldersberoende. Okej! Kan vara så. Kan det betyda det? Ja, det kan det vara.